I den här filmen ska jag titta lite snabbt på trädiagram. Och med hjälp av trädiagram så kan man beräkna sannolikheter för upprepade händelser. Till exempel flera straffar på mål. Och då har vi Fredrik som är en fotbollsmålvakt och han räddar 70% av alla straffar. Och hur stor är då sannolikheten att han A. räddar två straffar på rad, B. räddar en straff och släpper in en straff, eller C. släpper in två straffar på rad? Och nu tänker jag mig att jag börjar med att rita en liten punkt sådär. Det där är första händelsen, att han ställer sig där på mållinjen och gör sig beredd att fånga första straffen. Och då kan ju en av två saker hända. Antingen så tar han och räddar straffen. Han kan rädda. Så. Och sannolikheten för att han räddar, det är 70%. Så det är alltså den sannolikheten är 0,7. Men han kan ju också ta och släppa in den här straffen. Och då tar jag och ritar en linje åt andra hållet sådär. Och så säger jag släppa in här. Han släpper in straffen. Och om han i 70% av alla straffsituationer tar och räddar, då tar han ju och släpper in den här straffen i 30% av alla fallen. Så sannolikheten för att släppa in, den är 0,3. Sedan så har vi straff nummer två. När den händelsen inträffar så befinner jag mig ju antingen här. Och här har jag ju då räddat en straff. Eller så befinner jag mig där. Och där har jag då släppt in en straff. Och om jag befinner mig i den här punkten att jag har räddat första straffen, vad kan hända då? Andra gången jag gör mig beredd att ta emot och rädda. Jo, jag kan ju lyckas att rädda även det här fallet. Så att då blir det att rädda igen här. Sannolikheten att rädda en straff är hela tiden lika stor. Den var 0,7. Men jag kunde också ta och släppa in straffen och då hände ju det där. Att jag släpper in då. Släppa in med sannolikheten 0,3. Så. Har jag släppt in första straffen, då kan jag ju ta och rädda den andra straffen. Och då blir det så där. Då ritar jag en linje så. Rädda. Med 0,7 i sannolikhet. Eller jag kan släppa in även den andra straffen. Ska vi se. Och då blir det 0,3. Så efter två stycken straffar så kan jag antingen ha räddat första, räddat andra. Jag kan ha räddat första, släppt in andra. Jag kan ha släppt in första, räddat andra, eller jag kan släppa in första och släppa in andra. Och den här schemat här, det här är det man kallar då för ett träddiagram. Och det kan jag använda till min hjälp när jag ska lösa de här sannolikheterna. Så om jag tittar då på A, att rädda två straffar, så är det då sannolikheten för att rädda och så kan vi kan skriva rädda båda här. Så. Jag räddar båda straffarna. Och sannolikheten för att rädda första är 0,7. Sedan när jag ska titta på den sammanlagda sannolikheten för just det här rädda, så ska jag multiplicera sannolikheten för den första händelsen med sannolikheten för den andra händelsen för att få den sammanlagda sannolikheten för att man räddar första och räddar andra.
Så att det blir 0,7 multiplicerat med 0,7. Och 0,7 gånger 0,7, det är 0,49. Och i B då, så då har jag gått ner alltså det här benet. Jag kan ta och rita. Jag har gått ner det där benet. Och så kan jag rita så här. Rädda båda. Det är det gröna benet. Sedan då, så i B, så rädda en straff och släppa in en. Så skriver jag rädda en. Släppa in. Släppa in en. Och vad har jag då för alternativ? Jo, om jag då börjar med att rädda en straff. Det gör jag ju här. Och så sen, då måste jag släppa in andra straffen. Så att då får jag den här vägen. Sådär. Och så kan jag markera då. Rädda en, släppa in en. Det andra alternativet jag har, det är att börja med att släppa in. Och då måste jag rädda den andra straffen. Så här har jag två stycken möjligheter. Två stycken alternativ. Och den totala sannolikheten för att rädda en straff och släppa in straff, den får jag om jag tar första sannolikheten multiplicerat med andra sannolikheten. Så 0,7 gånger 0,3 plus sannolikheten för att släppa in och så sen rädda, som är 0,3 gånger 0,7. Och när jag räknar det där så blir det 0,42. Och så sen då har jag ett alternativ kvar. Och det är ju alternativet att jag ska släppa in två straffar på rad. Alltså det är C-uppgiften vi pratar om nu. Så då tar jag och tittar på C. Sannolikheten för att släppa in två straffar. Och då måste jag ju titta på hur ser det ut. Ja, då måste jag först släppa in första straffen. Då kommer jag ner dit. Och så sen måste jag släppa in även den andra straffen. Då kommer jag dit ner. Så släppa in två straffar. Det symboliseras då av mitt gula streck. Och då tittar vi. Först släppa in en straff. Sannolikheten för det är 0,3. Sannolikheten för att släppa in en straff till är 0,3 igen. Så sannolikheten att släppa in två straffar blir 0,3 gånger 0,3. Det vill säga 0,09. Och här har jag då mina tre sannolikheter för de här tre olika alternativen.